Jag fixar den. Vänta, vad trycker man? Mitten. Men det här är ingen mitten. Nej, vänta. Nej, jag filmar. Här sitter jag bara. Hej, My. Hej, Ebba. Vill du göra ett videolägg? Ja, varför inte? Efter att jag har suttit i typ 2 minuter och väntat på att du tar bort. Nej, men helt ärligt. Ja, hej. My här, my.blogg.se. Som ni ser på min design så har jag ändrat lite grann. Bytt färg sånt. Lila och rosa är inte riktigt min stil. Det har varit lite så här bloggtorka på senaste tiden för jag har liksom inte haft lust och typ skolan har tagit mycket tid. Så det har varit lite sådär. Jag har färgat håret. Alltså det syns... Okej, det syns lite. Ja, men det är skitfint. Det måste synas lite svart, men vi kan göra ett blogginlägg imorgon. Yeah. Också och visa lite så. Yes. Jag har mina armband på mig för första gången. Lite så, Jag har hennes armband också. Ja. Vi är lite så fixade för konserten ikväll. Daniel Andrew. Det är helt ärligt. Okej. Yes. Vi visar att du ska käka. Hos, ja. I alla fall så... vad ska jag berätta? Jo, jag kan berätta att jag är lite sådär för en av mina kompisar svarar inte på sms så nu är jag lite deppig över det för jag vill prata med honom. Tyst säger inte hans namn här. Okej, jag tror jag vet. Ja. Jag vill prata med honom, han svarar inte så det gör mig lite ledsen. Okej, du får säga hej då nu för jag får kramp i händerna. Nej, men skämt åsido, jag är inte ledsen men det är lite besviken för jag gillar honom jättemycket. Jag säger hej då nu. Och så ses vi kanske efter dimman. Loser. Puss, pass.